han till starten, så då kan han väl. Det är inte bra, för då kommer klockan att ticka lite extra vid den här passeringen. Ja, får se Jörgen Olsson här på Team Väst, om i alla fall på andra platsen med sin gula Volvo. Det här blir intressant att se då. Det blir lite Eriksson fjukiskt i alla fall, som är så jobbigt här direkt på första rundan. Smällde på det, så att ska vi se. Tommy Svärd i alla fall öppnade på 44.27. Och så ser jag nu då, att det är snabbaste tiden på Tommy Svärd i första varvet. Men det är någon gång säger klockan vid andra passningen. Det är lite intressant att se. Vi får se här nu då. Ja, nu går han in i jokern här också. Då får vi ta med oss jokern till nästa tid. Och då är det ju så att då kommer han ju tappa lite på det då. Jag står och tittar lite på tiden här. Så mycket faktiskt när man ser efter det. Ja, då är det så. Då har vi alla på sista rundan. Och då ska vi avsluta det här. Som jag sa då, 2.52.30. Ja, Leo Ivarsson, kan du få överleva med den? Vad skriver du här? Ja, 2.51.69. Här ska det inte komma och komma, säger Tommy Svärd inte. Han säger det inte ordentligt här. 2.51.69, mycket bra. Jörgen Olsson blir tvåa på 3.01.05. Filip Eriksson Djurgården 3.02.59. Vi får in Rosendahl sen då från Haninge där.